Motiveringen lyder: första pris går till ett framträdande som imponerade med sin timing, värme och kärlek. Dessa deltagare visade en stor musikalitet, bra sång och fick med sin medryckande show hela publiken att gunga och klappa i händerna. Det var snygga solon från flera instrument och väldigt bra spel tillsammans. Numret bjöd på en höjning. Det var en låt som satte sig på hjärnan. Och det var ett gäng med Göteborgs tema som troligen blir nästa Håkan Hellström som kommer spela i Ullevi. Det är ett gäng sjömän. Så upp på scen, Stanley och killarna. Slottsskogen, vi älskar dig. Underbart, vi får höra vinnarbidraget en gång till. Nu gör vi lite till en gång till. Slottsskogen, vi älskar dig. Ja. Två, tre, fyra. Stormen förstår allt för mig. Tycker fattiga och rika är. Så det sista och första promenad vi gjorde flera gånger vi. Slottsskogen, vi älskar dig. Slottsskogen, vi träffar dig. Tycker jag vi alltid flickorna vi dansar. Slottsskogen, vi älskar dig. Slottsskogen, vi träffar dig. Tycker jag vi alltid flickorna vi dansar. Många mål. Tycker stor och liten på en mål. Spårvagn och buss, leendeplatsen. Lekplatsen gungar rutschkana. Slottsskogen, vi älskar dig. Slottsskogen, vi träffar dig. Tycker jag vi alltid flickorna vi dansar. Slottsskogen, vi älskar dig. Slottsskogen, vi träffar dig. Tycker jag vi alltid flickorna vi dansar. Det är bussklass, kioske mig. Vi gjorde många djur med. Så det rena och smutsiga tvättar mig. Lärare och föräldrar för dig. Här är vinnare! Slottsskogen, vi älskar dig. Slottsskogen, vi träffar dig. Tycker jag vi alltid flickorna vi dansar. Slottsskogen, vi älskar dig. Slottsskogen, vi träffar dig. Tycker jag vi alltid flickorna vi dansar. Slottsskogen, vi älskar dig. Slottsskogen, vi träffar dig. Tycker jag vi alltid flickorna vi dansar. Slås
för dig. Tycker jag med alltid flickorna bedassar finalen i slutet. Okej. Sopran. Var i Göteborg. Okej. Tack så jättemycket alla som har kommit hit. Alla artister som har gjort det så här ett fantastiskt jobb. Känns det bra? Ja. Härligt. Är ni nöjda publiken? Ja, nu är mycket nöjdare nu än när ni kom. Det är ju jättebra. Då har vi gjort våran uppgift. Alla artister får med sig en blomma hem. Är det någon som har några frågor om Särnmark eller om bilden eller någonting, så finns vi kvar efteråt. Så önskar vi alla varandra, kör försiktigt hem. Och så hoppas jag att vi ses nästa år igen. Och jag hoppas att vi här framme på scenen ses nästa år igen. Ja, underbart. En varm applåd för alla deltagare.